Hej allesammans! Jag hoppas ni mår jättebra! Jag tänkte köra en liten vloggdag idag. Jag vet inte riktigt, jag fick bara sån här feeling i morse bara. Jag är sugen på att vlogga. Och det är inte ofta det händer, kan jag ju säga. Jag får sån här, samma feeling ibland liksom. Jag bara, jag skulle vilja vlogga. Men idag känner jag bara, nej, idag ska vi vlogga. Jag ska inte göra någonting idag. Alltså seriöst, jag ska inte... Jag har precis varit på intervju faktiskt, arbetsintervju. Jag kom på det precis innan jag skulle åka och då hade jag inte hunnit filma och så. Jag hade missat bussen, det hade inte varit så bra. Just nu så är jag i min och Fernandas lägenhet. Fernanda är på jobbet just nu, eller hon är på jobbet, hon är på utbildning. Och jag smsar henne så här bara, jag funderar på att vlogga idag. Men jag vet inte riktigt vad man ska göra typ. Hon bara, bra idé. Så jag tänkte bara, men vi kör. Så får vi se vad dagen bjuder på. Alltså, jag om inte jobbet ringer mig så här. Ja, snart. Och bara, hej, kan du jobba? För jag har lagt mig tillgänglig. Ni kanske inte vet, jag jobbar på förskola. Jag så här hoppar in på olika förskolor som vikarie. Så hade jag lagt mig tillgänglig från 12 och framåt. Så... Man vet aldrig om de ringer så. Alltså som ni ser, det är väldigt mycket rosa här i bakgrunden. Det är rosa soffa. Där så ska ett rosa bord vara. Men vi fick ju flytta det igår kväll när jag skulle sova här. Det är en bäddsoffa. Det är liksom rosa ljuslyktor. Rosa bandyklubba. Rosa ljuslyktor. Ja, Fernanda är... Det var lite kul för att... Jag vet inte om jag får berätta detta, men jag får fråga henne sen. Men... Hon bara, jag börjar tröttna på rosa nu, sa hon en dag. Jag bara, va? Och så igår... När jag kom hem... Så hade hon köpt det där rosa bordet som ska stå där då. Jag bara, så hade inte du tröttnat på rosa, så jag bara, jag visste att du skulle säga det. Jag funderar på att gå ner och köpa en energidryck eller något. Så vi hörs sen. Jag har köpt Celsius. Jag tänkte köpa Nocco för det är lite mindre koffein i det, eller typ någon koffeinfri. Men jag känner bara, nej, varför, alltså, för det är mycket dyrare, konstigt nog, med Nocco. Men det är för att det är lite, alltså det är nyttigare, tror jag. Eller alltså det är mer vitaminer i. Så jag tror det är därför den är lite dyrare. Just nu så tänkte jag sätta mig lite vid datorn. Bara koppla av. Men söka något jobb kanske. Fixa lite. Klockan 12 ungefär. Eller lite efter så kommer min pojkvän hit. Vi kanske ska åka till flygstaden. Så där kan ni hänga med, tänker jag. Flygstaden är ju... ni bara, vadå flygstaden? Det låter typ som... alltså det låter faktiskt som en stad fullt med flygplan. Flygstaden. Eller en stad där man flyger. Nej, jag skojar. Flygstaden, alltså det är ju en stad fullt med affärer. Nej, alltså det är någonting här i Halmstad. Ni som inte bor i Halmstad. Eller vet så. Det är ungefär som, ni vet när det är utanför centrum, utanför staden precis, så är det liksom Mediamarkt, Elgiganten, det är Biltema, ni vet de här större affärerna och mer teknikaffärerna. Och det är ICA Maxi, det är Rusta, det är ÖoB vill jag in på idag. Oj. Nu ska vi sänka. Nu så ska jag laga lite mat. Eller ja, mat och mat. Jag ska steka lite. Jag ska steka ägg. Jag tänkte säga pannkakor, men nej. Kan man inte typ sätta kameran här? Det känns väldigt ostabilt alltså. Ja, gött. Alltså, kanon. Jag ska steka ägg i den här. Lite lunch då va? Jag brukar alltid... blanda
äggen. Hörrni, jag provade att göra såna här nyttiga kakor igår. Och de smakar inte jätte... Alltså de smakar okej, men... Alltså konsistensen är verkligen rolig. Men det, jag har banan i. Och havregryn. Och sen lite kakao och typ lite bakpulver. Och så här ser de ut. Alltså de ser faktiskt väldigt goda ut. Men konsistensen är inte god alltså. Den är hemsk. Men jag rekommenderar faktiskt den när man är så här sötsugen eller sugen på kakor, så kan man äta en sån istället. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from, oh he is my song. Let the king of my heart be the shadow. Så, nu vet ni hur jag gör ägg. Och så var de färdiga. Alltså det här, hörni, det här är jättegott. Jag har ägg då. Jag blandade ägg som ni såg. För det är mycket, alltså ni vet, jag gillar inte så mycket äggulan, att bara äta äggulan. Så det blir mycket godare. Jag bara blandar ihop allting. För mig i alla fall. Och sen så har jag majonnäs på. Det syns inte så mycket här, för jag gillar inte så jättemycket majonnäs. Men det ska ändå vara lite, annars blir det för torrt. Och så har jag sallad. Nu så ska vi då till flygstaden och Levi har kommit. Så nu ska vi ta bussen. Se till så att vi inte missar bussen. För det är ju så typiskt mig. Vill du vara med i videon, Levi? Han vill inte vara med i videon idag. Konstigt. Nej. Vi sa precis att du inte vill vara med i videon, så bara... Nu måste vi gå till bussen, Levi. Alltså vad snygg du är. The ransom for my life. Oh, he is my song. You are good. Good. Oh, you are good. Good. Oh, you are good. Lyssna. Flygstaden. Det här är då flygstaden som jag pratar om. Så här har vi då Maxi. Det finns liksom... Ja, nu finns det inte så mycket som jag sa till er. Men... ja, men det finns typ Willys, Claes Olsson där borta. Och Jysk där borta. Alltså det finns inte så jättemycket egentligen. Levi sa, alltså... Jag tänkte att det fanns så här större affärer här. Typ för Elgiganten och... Så det finns Elgiganten och det finns... Ja, det finns ju Rusta där borta också. Och lite sådana affärer. Men nu så ser det ju inte så stort ut när man väl är här. Nu så ska vi då till A och B. Åh, den kostar bara 10 kronor. Ska vi köpa burkar? Du behöver dammsugare. Kolla, den kostar 400, den lilla. Så liten! Leksak med godis. Det här var häftigt. Vad innebär det? Det blir lite såhär blyg när det kommer till att filma bland folk. Jag blir såhär, vad ska jag ta vägen? Oj. En sån här ska vi ha. Till Paulus. Alltså, hörni, kolla på den här.
Så här stor är då min. Och det här är Levis. Snacka om vilken skillnad. Men jag antar att jag var lite hungrigare än Levi. Den här, hörni. Vad heter den? Den heter Umami Fries. Det är typ pommes och så är det ost, tror jag. Och så lök och någonting. Den var supergod. Den får ni köpa på Max. Eller hur? Vad sa du, Nanna? Det ser ut som jag slaktat en höra i en bit och inte sketa sakerna från tiden här. Har de slaktat en höna? Ja. Ja, men det gör det faktiskt. Titta här. Här är den stackars hönan. Nej, så nu är jag då hemma igen efter flygstaden. Här är Fernanda. Jag tror inte du har varit med i video. Eller på YouTube. Nej, det var inte. Fernanda, det här är min rumskamrat. Jag bor med... Heter det rumskamrat? Nej, du är min sambo. Sambo. Vi bor, vi bor i denna lägenheten. Vi har precis ändrat om lite. Vi kan visa. Här var det massa silver i fönstret. Alltså bara silver. Nu är det bara guld. Guld, guld. Silver. Precis. Och här är guld och koppar också. Alltså så snyggt. Alltså jag blev kär i detta när vi ändrade om. Det blev en helt annan femma. Så det silver som var här är faktiskt i mitt rum. Som Fernanda sov i, konstigt nog. Här är silver, detta var då i köket innan. Och så är det en, ja, lite blått här också. Liten touch av blått. Passar ju bra nu till våren. Blått är flott. Blått är flott, ja. Och sen här är silvret. Här har det varit silvret innan då. Men den gav jag till Fernanda i födelsedagspresent. Ja, så här ser jag i alla fall. Ni har fått en liten titt av vår lägenhet. Och här är då stora rummet som jag har visat innan. Och här. Alltså detta är en väldigt fin del av lägenheten också. Här liksom koppar. Koppar. Vet du, såna. Så lite vitt och rosa. Du måste ju blogga sen när det var städat så de får se vilken skillnad. Nu är det bara kaos här. Ja, vi ska städa snart så. Städa, städa varje fredag och så varje jul. Det tycker jag är kul. Men aldrig mörda på en lördag för det verkar skumt. Och det tycker jag är dumt. Men på söndag ska jag skynda och måla köket gult. Fast det tycker jag är ful. Men städa, städa varje fredag och så varje jul. Det tycker jag är kul. Så där, nu har vi städat lite. Fast mest här i storrummet. Alltså grejen är så här. Att jag och Fernanda har haft en väldigt jobbig period. Båda två. Ni vet, alltså de flesta mår väl... Oj, vad mörkt det blev. Oj, vad mörkt det blev. Men du kom... Nej, jag skojar, det var hemskt. Jo, alltså de flesta mår ju ganska dåligt under... Vinterhalvåret. Ja, i januari för bara i alla fall. Så nu, jag gör ju det verkligen som ett tips att ändra om och städa. Verkligen vårstäda. Ja. Vår städa. Kvittre. Nej, men så det ger vi tips för. Vår städa och göra om lägenheten. Tumme upp för det. Tumme upp. Yeah. Ooh, the fish is in the camera. Ooh. Den går jämt med mig. Vart den går. Är det upp och ner? Dal eller? Ja. Den har varit med mig under denna period. Den är ju med mig hela livet. Den sitter ju där. Sitter liksom. Hela livet, oj, föddes du med den? Nej, det gjorde jag inte. Jag gjorde det när jag var 18, vad dum jag. Jag kommer ihåg det så väl. Pappa satt och askarva. Och jag satt och tjat. Han bara, ja,
vill du ha en tatuering så får du också lida för det. Och jag bara, och han bara. Nu är det dålig batteri igen, så nu ska jag ladda kameran. Nästa gång jag filmar så är jag nog i, för jag ska hem till Livi idag. Livi och Paulus. Om en timme åker jag. Sådär, nu så har jag då kommit till hos Levi nu. Eller ja, snart är det här, om några steg, om några meter. Så där ska jag sova i natt då. Jag tror att Levi kanske sover nu när jag kommer, jag vet inte. Hallå! Hej, vem har vi här? Hallå! Hej, någon som är vaken. Sover pappa Paulus? Ja, han ligger och sover. Eller hur? Jo. Ska vi se om Levi sover. Ja, han ligger och sover. Åh, jag ska väcka honom. Jag köpte ju den här till Paulus. Men här, alltså här grejen att han verkar inte gilla den. Jag vet. Det låter så här jättekonstigt. Gör du inte som Levi, kolla för mycket i kameran. En som liksom bara kompis eller... Nej, men redan från första gången jag träffade så kände jag att, typ att det här är ingenting som växer på träden. Wee! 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 Wee